Dagens samhällsutmaningar är digitala. Data, AI och digital infrastruktur är avgörande för att forma framtidens samhälle. Vi behöver tekniskt kunniga politiker som förstår att EU är helt avgörande för vår digitala framtid. I 10 år har pirater arbetat med digitala samhällsutmaningar i EU-parlamentet. Vi har kämpat för din rätt till fri kommunikation och ett skyddat privatliv. Vi har skyddat din rätt att fritt använda internet när lobbyisterna krävt nätcensur och rätten att stänga av dig från internet. Vi har stärkt det digitala Europa med nätneutralitet och satsningar på fri, infrastrukturell programvara. Nu ser vi fram emot att för första gången bli invalda till EU-parlamentet i flera länder samtidigt. Pirater i hela Europa är redo att fortsätta vara EUs digitala ryggrad. Vi har kompetensen, viljan och erfarenheten som krävs för att laga internet och bygga ett digitaliserat samhälle präglat av frihet, värdighet och deltagande. Allt vi behöver är din röst.